Tjena, Bönan på Pöldersport här. Idag är vi otroligt stolta över att presentera den nya pölderstaven som vi kallar för Swix Quantum Pölder Carbon. Det är en helt ny design för år och även ett helt nytt rör. Det är styvare, det är mer tåligare än det förra. Det har även en ny kontrollrem som ger en bättre passform än vad den gamla remmen gjorde. Givetvis så är staven utrustad med korkhandtag för bättre känsla och bättre isolation för värme. Staven har även TBS-systemet, vilket innebär att man kan skruva av trugan och byta väldigt smidigt. Vår stav levereras med trugasmål och den passar utmärkt för välpreparerade spår. Ni kan även välja till, och det är någonting vi rekommenderar, större trugar. Vi har lösnötstrugan Large och 97L för lite hårdare och fastare förhållanden. Och givetvis så finns rullskidholken också då. Vi kan verkligen rekommendera denna stav. Otroligt prisvärd. Lycka till! Ha det så gott!